Crucible. Där. Ha. Nu får vi vatten. Så nu behöver vi, och vi behöver vatten. Vi behöver någon typ av vi behöver smera stenen då, och vi kommer behöva mycket sten. Död och... Ja, titta. Här fick vi en till. En till liten idiot. En till. Känner mig lite som Bob Ross. I det här fallet. Där har vi alltså, där har vi vatten så det räcker. Finns det något sätt för mig att få en bucket eller något? Vad finns det för olika buckets? Koppar kan du göra av. Du kan göra aluminium. Av LED. Det är alltså går att göra koppar. Det går alltså att göra av massor med olika. Men för att kunna göra det behöver man en liten ingrediens. Den kan vi inte få tag i. Än så länge. Ja, jag ska nog egentligen göra kisten nu. Sex stycken.
inte du kan använda den här och göra clay. Oh, jag kunde. Fan, vad bra. För eftersom om jag kunde göra, för nu när jag, och att jag kunde göra det, kan jag göra en clay bucket. Sen så kan jag då slänga in den här, värma på. Det betyder med andra ord att eftersom att jag värmer på där, så kan jag fylla om här och den här. Få dirt, få mera cobblestone och då gör en cobblestone generator. Fan vad nice. Så, vi har tre stycken här. Så, 12. 3 alltså. Men vi behöver mer. Vi behöver mer. Men det kan jag säga. Perfekt. Så tar vi och slänger in dig också här i. Och vi behöver ju bara 1,5 item, så det är ju liksom, det är GG. Vi har alltså hittat vad vi behöver. Så köra på den här. Perfekt mente. Vi behöver faktiskt mera clay. Kom på. Vi behöver mycket clay. Behöver vi mera clay, säger folk kanske. Jo, det är så här att clay är på det viset att det ger oss det som gör att vi sen i slutändan kan göra lava. God dagens. Tack så mycket Albin 100 gram.
Tack så mycket för followen. Tack så mycket. Ska vi se. Vi behövde som sagt mera clay. Nu har vi 4 dust där och här. Men vi behöver också mera cobblestone. Vilket gör, då får vi se vad den här förbaskade dörten. Se för upp den. Fylla den här barrelen. Och även de här två. Så. Och nu är 31 stycken sådana, vilket är 7 till. Och det ska vara tillräckligt med kabel. Så nu behöver vi då en crucible, en vanlig crucible. Detta behöver vi. Vilket är praktiskt taget porslin. Porslin. Vilket är bone meal och det som är bone meal. Får man ju då av ben eller av, så kan man ju sippa dust kan man ju också. Vilket gör att vi återigen kommer till detta att vi behöver mera cobblestone. Skitskej. Så, då var cobblestonen igång och mera vatten var igång. Vi ser vad vi har och ser om vi kan få någon bone meal. Yes, vi fick en bone meal. Men för en bone meal får vi... vi får bara en porslin clay. Men... bättre det än inget, säger jag. Bättre det än inget. Vi har faktiskt ett helt clayblock här. Så, där har vi 4 clay till. Vi behöver, vad är det man behöver för en sån här? 1, 2, 3. Så 3, det är 6. Så mycket, det betyder att vi behöver 7. Nu har vi 5, det är vi 6. Så vi behöver en omgång clay till. God damn it. Ja, det är bara att slå upp all cobblestonen. Det är inte mycket vi kan göra åt det. Använder vi veinminer för det. Perfekt. Så. Sista. Paymaner. Så. Goddammit. Är du inte klar än? Nej, du är inte klar än. Ursäkta, jag ska fixa. Jag ska kolla vad det är. Då får jag ursäkta, det är så att...